Tjenare, tjenare, det var Marco igen här på Viventis. Imorgon så ska vi på Göteborgsminglet, ett av Göteborgs absolut bästa mingel. Och är du företagare, se till att komma till Brewhouse imorgon, imorgon bitti då. Lite tips inför ett mingel. Vad kan man göra som företagare för att bli attraktiv, att faktiskt skapa nya affärskontakter och kanske boka ett möte eller till och med hitta nya affärspartners? För det första så handlar det inte om dig och ditt företag, vad du kan göra för de andra, utan det handlar egentligen om att vi vänder på frågan. Vi ska skapa ett intresse från andra hållet. Vi ska skapa ett intresse för din person och du kommer nå mer och mer framgång hos de som du träffar där ute. Så om jag skulle träffa dig på minglet så skulle det låta ungefär så här. Hej, Marco heter jag. Är du också företagare? Vad gör du för någonting? Har du varit igång länge? Och så vidare. Jag pratar om den andra personen och deras företag och skapar ett intresse. Någonstans i det här så kan det vara så här att när vi minglar att vi inte kan ägna alldeles för lång tid på ett och samma ställe. Visitkort är lite, ja, så där kanske lite föråldrat. Många har fortfarande visitkort. Och speciellt den som går på mingel brukar ha det. Då kan det vara så här, men du, det hade varit kul att prata mer om dig och ditt företag. Skulle vi kunna höras i veckan så kan vi bara köta vidare. Har du något visitkort så kan vi prata vidare om det. I det här fallet så har inte jag pratat någonting om mig själv och mitt företagande och mitt företag, vad vi gör. Det är fortfarande blankt. Kunden eller personen, den här personen du träffar, den här företagen, har känt att de har blivit sedda, bekräftade och hörda. Vi har pratat om deras företag, skapat ett intresse kring deras företag och företagande. Och så kan man säga, men du, jag skulle jättegärna vilja höra mer om ditt företag. Har du möjligtvis ett visitkort eller hur kan jag komma i kontakt med det? Så vi kan ju höras lite mer i veckan. Och på så sätt så kan vi få uppgifter till oss. Vi har skapat ett intresse och någonstans i det här så har de fortfarande ingen aning om vem du är, vad du gör. Och då skapar vi en nyfikenhet. Så att, jag vill vända på det istället för att vi försöker tvinga oss på någon annan och säga att jag gör det här och det här och det här och det här. Det är ganska osexigt. Så att vi ska jobba med attraktion, att få folk att bli intresserade av oss genom att fråga om dem. Det är egentligen mitt budskap för ett lyckat mingel. Och när vi sen ringer dem så är det inga problem att boka ett telefonmöte eller ett fysiskt möte, en lunch eller någonting där vi i det tillfället kan lära känna varandra ytterligare, bygga mer förtroende och så vidare och inleda förhoppningsvis en affärsrelation om det är en match givetvis. Så det var egentligen det. Vi ses väl på Göteborgsminglet imorgon. Ha det gött. Hej då!